Tjena, det är Sebastian och Skrymmers. Och så idag känner jag mig ganska inte lika pigg som innan. Andra har vi där. Fotboll. Om ni undrar varför jag är så trött så är det för att jag har känt mig lite ledsen. Och varför då? Jo, för att Melissa Frölichs senaste video, samma som jag laddade upp den här videon, så tar jag sagt på TikTok. Men i alla fall, den videon är när hon ska lämna in en av sina hästar som var hennes bästisar faktiskt. Så, alltså jag har märkt att hon blev väldigt ledsen där och jag... Om Emilia, Alma, Greta, Svea, Ingrid, Melissa eller kanske Linnea, Matilda, Hailey, alla de nio, om jag får videos där jag ser och hör att de blir ledsna, det kan jag inte sluta tänka på. Och då får det mig också göra lite ledsen. Det var precis så som det hände med Emilia också. Att hon blev väldigt ledsen när vi slutade skolan och så kände jag mig också lite ledsen av det. Men nu ska vi in på låten. Och den låten heter Vi tänder ett ljus i advent. Och det som jag glömt att säga är att tre pepparkaksgubbar tänder ett ljus och den här är ett av mina bästa projekt. Jag glömde säga att det var ett av mina bästa projekt hela tiden. Men i alla fall, nu är det Mimojin Emilia. Men på tal om henne så har jag lovat Hugo K, att inte säga ett ord om Emilia eller 6B. Men vi sätter igång. Och som Melissa säger, paparapap!